Böljemor, böljemor. Visa mig min tillkommande. Visa mig en bild av min fästman. Visa mig min lycka. Maja, vi har gäster i hus. Jag vill inte att livet ska vara som det. Varför måste jag? Jag har sett ut ett ställe åt oss. Det är ett stormskär. Där får man vara som man vill. Men om man inga vill då? Låt Maja lyfta, hon är starkare än du tror. Ja. Vi ska fylla det här skäret med små ansikten och händer och fötter. I hereby claim this territory in the name of Her Majesty. Vad händer med dig om du dödar mig? Hey, Gud, kommer de att döda dig, Inga? Ah! I'm an animal. What does that to people? Det finns allt som jag älskar. Också det som inga längre finns. Du ska inga vara rädd, Maja. För vad då? För någon. Du ska inga vara rädd för någon.